ett land av massa godisar. Oj, hur du kolla här! Usch! Kolla! Kola lakris, står det. Idag ska vi göra fudge. Det vi behöver är choklad, brunsocker, kondenserad mjölk och smör. Och så en form. Nu ska vi blanda kondenserad mjölken och smöret i det bruna sockret. Man ska inte ta allt, men lite ska vara kvar. Vi lägger in den här. Nu ska vi lägga den här smeten i mikron 2 minuter. Nu ska vi ta den här smeten. Det kanske är varmt. Nu ska vi ställa den i mikron en gång till i 2 minuter. Nu ska vi ta chokladen. Vi ska hälla i det. Så det smälter redan. Nu ska vi hälla i chokladen i den här formen. Nu ska vi göra det platt. Nu har den stelnat, men inte helt. Nu ska vi skära den. Det här är min blandning.